Hejsan! Det är den 7 juli och idag har jag tänkt att vi ska utföra ett litet experiment. Framför er ser ni tobak av sorten Bondtobak Nicotiana rustica. Och som ni ser så går det inget vidare för den. Nästan på en gång efter utplanteringen så sköt den tjuvskott och började blomma helt hysteriskt. Nu efter en månad i backen så är det nästan mer blommor än tobak på plantorna. Och vissa av plantorna har blivit så tunga av sina blommor att de har lagt sig ner. Tråkigt. Men när det inte går som man vill så kan man passa på att experimentera. Men innan experimentet inleds så ska vi göra en lägesrapport av samtliga plantor. Du tittar på Odla tobak i Sverige. Hjärtligt välkommen! Virginia Brightleaf. En väldigt snygg planta och den ser ut att trivas väldigt bra. Inga tjuvskott eller blommor har synts till och den ser ut att växa som den ska. Jag känner mig väldigt nöjd med den här sorten hittills. Den här har bott i växthus efter omplantering till kruka. Här har vi också Virginia Brightleaf, men den har bott i rumstemperatur efter omplantering till kruka och ända fram till utplantering. Inga tjuvskott eller blommor ännu. Men kanske att den här är aningen större än Virginian som har bott i växthus fram till utplantering. Den ser ut att verkligen njuta av livet här ute på friland. Enekulla hybrid. Den växer på hyfsat bra. Men den har skjutit många och stora tjuvskott. Det här är en korsning av Tobacum och rustica. Och det verkar vara gemensamt för alla rustica sorter att få tjuvskott tidigt som växer snabbt. Ett jäkla elände är vad det är. Nej, nu ska jag inte överdriva. Enekulla hybrid sköter sig bra och långt mycket bättre än bondtobaken. GC1, indisk rustica. Alltså wow, vilken växt. Den växer så jäkla snyggt. Den växer inte så mycket på höjden, men jäkla vad bladen är stora och tjocka. Små blommor har börjat titta fram och ordentliga tjuvskott har den även fått. Tjuvskotten ska vi ta idag. Men blommorna får växa till sig lite. Då blir de lättare att klippa bort. Björkö Burley växer väldigt bra och ser ut att trivas. Den är väldigt lik Virginian till utseendet. Inga tjuvskott ännu på denna, men däremot kan man skymta små blommor som tittar fram. Till sist har vi bondtobaken. Och som ni ser så är det mer tjuvskott och blommor än ordentliga blad på den här. Den liknar mer en buske än en klassisk tobaksplanta. Jag frågade i en av tobaksgrupperna på Facebook om det här var ett normalt beteende hos bondtobaken. Och tobaksguru Johan Sommar beskrev att det kan bero på att plantan har blivit stressad. Till exempel att den har stått för mörkt och för kallt. Det kan vara en anledning till att den växer på det här viset. Johan avrådde från att klippa blommorna på bondtobaken i det här skedet, då bondtobaken kan kontra med att skicka ut ännu mer blommor och tjuvskott.
Istället rekommenderade han att ta blommorna i samband med skörd för att spara på huvudvärken. Trots att det strider mot rekommendationen så tänkte jag göra ett experiment och ta blommorna nu på hälften av plantorna för att se hur in i helvete illa det kan bli och genom det förhindra att fler plantor lägger sig ner. Blommorna är tunga och bondtobaken har en väldigt tunn stam. Vi får se hur det går. Då var hälften av bondtobaken rensad på blommor. Det blev nästan en full kundkorg. Tänk vad energi plantorna måste ha lagt på att producera de här blommorna. Nu är det snyggt och prydligt i den här raden. På de resterande 40 plantorna låter jag blommorna sitta kvar. Nu kommer vi tydligt se vilken rad det går bäst för. Humlorna verkar också uppskatta tobaksodlingen. Det är ju bra. Vi ska strax frisera GC1, men först ett viktigt meddelande från min arabiske assistent. Hej min vänner! Du tittar på Odla Tobak i Sverige. En mycket bra tv-program från Sverige. Du tycker det är mycket bra och vill stötta den här arbetet genom att bli medlem på Patreon. Där hittar du alla avsnitt plus extra material. Där vi delar även med oss av mycket bra tips och tricks så kan vara användbara vid snustillverkning. Det kostar som en liten mellanål ute på restaurangen per månad. Länk till Patreon hittar du i inskrivning. Varsågoden. Och om du vill odla samma sort som vi gör så kan du enkelt beställa från via Big Cartel som vi själva har det i programmet. Länk till det hittar du också i beskrivning. Stort tack på förhand. Vi ses igår. Nu ska vi ta tjuvskotten på GC1. Det var lite svårt att hitta en bra vinkel med kameran. Bladen är så stora och skymmer typ allt. Du får försöka titta noga så du ser. Min kärlek till GC1 blir bara större och större. Till och med att ta tjuvskotten är en fröjd på den här plantan. Det är gott om utrymme mellan bladen så man kommer lätt åt att klippa av dem. Plantan är stabil och står stadigt i jorden, vilket gör detta till ett rent nöje. GC1 kommer jag garanterat fortsätta odla kommande säsonger. Alla tjuvskott och blommor tar jag med mig i en kundkorg och lägger på komposten. Jag har märkt i tidigare säsonger att när jag har låtit material ligga kvar i gångarna så har det gynnat sniglarna. Så jag har som vana att plocka med mig allt. Och det är ju även bra att få mer material till komposten som sedan sprids ut och plöjs ner i landet mellan odlingssäsongerna.
Då var GC1 rensad på tjuvskott. Så fint det blev och lugn känner jag i hjärtat. Det var allt för idag. Nästa gång vi ses så ska jag ta hand om hybriden från Enekulla. Även den ska få tjuvskott och blommor klippta. Vi kommer även gå en liten promenad i tobakslandet. Och göra en lägesrapport så vi noggrant får följa hur det växer. Men tills dess får ni ha det så himla bra och ta hand om varandra där ute. Tills vi ses i nästa avsnitt. Vi ses igår.